Tjenare, Joakim Kjövrestad tillbaka här med ett demo där jag ska visa hur man skapar delade mappar i Debian Linux version 8.7. Och om vi bara kollar snabbt så har vi av sin senaste demot där vi jobbade lite med användare och grupper, så har jag visat här slutet på filen etc group där alla grupper i systemet finns. Och här har vi då, om vi ser längst ner på den näst sista raden mitt på skärmen, en grupp som heter TestG, och i den har vi medlemmarna Test 1, Test och Joakim. Och målet med det här lilla demot nu då, det är att vi ska göra en delad mapp där användarna ska kunna skapa och dela filer och mappar med varandra. Och för att göra detta så kommer jag visa er några kommandon, och jag kommer visa er hur de funkar, och sen så kommer jag visa er hur vi gör lite inställningar så att vi i slutändan får det vi vill, vilket är en delad mapp där alla användare kan skapa och läsa filer tillsammans. Till att börja med då så är vi positionerade under root, toppen av filträdet, och det kan vi se om vi skriver pwd. Och om vi skriver ls så får vi se vad som finns här under, och det är ju en hel mängd av mappar och filer. Men nu ska vi börja med att då skapa en ny, och då gör vi det med ett kommando som heter mkdir make directory. Vi är inloggade som root för övrigt, och det kan vi visa genom att bara skriva id, så ser vi vilken användare vi är inloggade som för tillfället. Och det innebär ju att root är den som kommer få rättigheter till det vi gör, så att vi måste ändra det sen. Men det kommer vi till. Så mkdir då för att skapa en katalog, och som vanligt så kan du skriva man och kommandot du använder ifall du vill läsa om hur det fungerar. Och q för att komma ut ur manualsidan. Så om vi kör då mkdir, och så väljer vi att döpa den här katalogen till shared, eller till shared. Och nu vill jag passa på att visa er en sak, att nu när vi står under i en katalog och vill skapa en katalog i den mappen, då skriver vi mkdir och sen shared utan något slash framför. Men skulle vi stå någon annanstans, säg att vi vill skapa en mapp någonstans under etc, då får vi använda den hela sökvägen. När man uttrycker sökvägen så här, slash etc slash share då till exempel, då kallar man det för en absolut sökväg. Då utgår det från toppen av filträdet. Så om vi kör mkdir slash etc slash share, då skapar vi en mapp under katalogen etc. Men om vi bara då skriver shared utan någonting framför, då blir det en relativ sökväg som är relativ till den mappen som vi befinner oss i för tillfället. Hur som helst, mkdir shared, och så trycker vi enter, och så har vi skapat en delad mapp. Om vi nu kör ls-la, la är två växlar som gör att vi får se rättigheter, tidsstämplar och ägare på filer och mappar som vi listar. Så får vi ut den här outputen. Nu tycker jag det är lite mycket, så jag väljer att dela upp det lite så vi bara ser för våra nya mapp. Och då kan man göra så här att man tar ett pipe-tecken, det är alt graf och tangenten mellan skift och zeta längst ner till vänster. Pipetecknet gör att du tar det som produceras från ls-la, eller vilket kommando som nu står där, och sen så kan du filtrera det genom ytterligare ett kommando. I detta fallet väljer jag grep. Grep är en sökfunktion som söker och bara ger tillbaka de raderna som innehåller vårt sökord, i detta fallet då shared. Så om jag gör på det sättet så får vi fram bara outputen för våra nyskapade map shared. Och då kan vi till att börja med se vad det gäller för rättigheter för den här. Och det är ju, om vi kollar på rättigheterna, det är de som står längst till höger, eller längst till vänster ska jag säga. Då har vi först ett D som vi inte behöver bry oss om just nu, men sen så har vi tre stycken bokstäver, RVX. Och sen så står det RVX en gång till, och sen så står det R-X. De här nio tecknena är uppdelade i grupper om tre, så att de första tre RVX det är en grupp, de andra tre RVX det är ytterligare en grupp, och R-X då det är ytterligare en grupp. Och de här grupperna funkar som så att de första tre tecknena, de anger vilka rättigheter den användare som är ägare utav objektet har. De andra tre, de tre i mitten, de anger vilka rättigheter den gruppen som är ägare av objektet har. Och den sista gruppen då, där det nu står R-X,
det anger vilka rättigheter alla andra på systemet har. Och då funkar det så här att om det står R, då anges läsrättigheter. Om det står W, då anges läsrättigheter. Och om det står X, då anges execute-rättigheter. Så om vi tar nu för den här mappen vi skapade, shared, då står det i första kolumnen som då gäller för mappens ägare i form av den användare som äger mappen. Då står det RWX. Det innebär att ägaren har läs-, skriv- och exekveringsrättigheter på den här mappen. Detsamma då i kolumn 2 som gäller för den grupp som äger den här mappen. Där står det också RWX, vilket innebär att gruppen också har läs-, skriv- och exekveringsrättigheter. Men om vi tittar i sista kolumnen som gäller för alla andra, där står det R, vilket innebär att alla andra har läsrättigheter. Men sen så, där det borde, eller skulle kunna stå W, där står det ingenting och det innebär att alla andra inte har skrivrättigheter. Och sen så står det X, vilket innebär att alla andra har skrivrättigheter, eller exekveringsrättigheter. Så vem äger då den här? Jo, om vi tittar lite längre till höger så ser vi först att det står en tvåa och sen så står det rot, rot. Och de här två kolumnerna där det står rot i båda, det anger vilka som är ägare. Den första kolumnen där det står rot, det är vilken användare som äger det här objektet. Och den andra kolumnen är vilken grupp som äger. Och ni kommer ihåg från förra att en användare, när du skapar en användare så skapas samtidigt en grupp med samma namn. Och det blir användarens primärgrupp. Så när en användare skapar en fil eller en mapp så är default-beteendet i Linux att både... Att den användare som äger, det är den användaren som skapar. Och den grupp som äger, det är den gruppen som är användarens primärgrupp. Och det är ju då genom att sätta de här rättighetsbitarna eller modifiera dem längst till vänster som vi kan hantera vilka rättigheter som vi ger till filer och mappar. Det finns ett annat sätt också, och det är med så kallade ACL-er, men det kommer vi till i nästa demo. Då ska vi se. Då hade jag tänkt att vi ska logga in med en användare test 1 och se vad de kan göra i den här mappen. Och logga, byta användare, det kan vi göra genom att skriva SU och sen det användarnamn vi vill ha. När vi inloggade som root så behöver vi inte ange lösenord när vi byter användare. Så SU test 1 och sen kan vi bara skriva PVD för att se vart vi är någonstans. Och sen går vi in i den här shared då som vi skapade, och det gör vi med kommandot cd och sen shared. Och så trycker vi enter. Och det går ju bra. Och det beror på att rättigheterna då på shared, det är ju förvisso så att test 1 är ju varken ägare som användare eller med i den gruppen som äger. Men others, alltså alla andra på systemet, den sista rättighetsgruppen längst till höger av rättighetsgrupperna, där är det read och execute som gäller. Och read, det innebär läsrättigheter, och sen för att kunna lista innehållet eller se vad som finns i en katalog så måste man ha execute också. Och det har ju test 1 här genom other-rättigheterna. Däremot om vi försöker skapa en ny katalog här i så kommer inte det gå, för vi har ju inga skrivrättigheter. Så om vi kör mkdir-test bara så inser vi att det inte går. Så det vi behöver göra är att vi tar oss tillbaka och blir root igen, och det kan vi antingen då göra genom att skriva su-root, eller så är det så här att varje gång du loggar in som en ny användare så öppnas ett nytt skal. Och det kan man avsluta och så kommer man tillbaka till den användaren man var tidigare. Och kommandot för att avsluta det skalet man är i, det är helt enkelt exit. Så vi kör exit och trycker enter. Så ser ni med id att vi inloggade som root igen. Så nu behöver vi ändra lite rättigheter. Men egentligen så är ju det vi ville uppnå att se till så att den här mappen kan kontrolleras utav gruppen testg. Och vi ser ju att gruppanvändaren, alltså mittenkolumnen, har ju rättigheterna RWX, read, write and execute. Så egentligen så borde vi ju bara kunna ändra vilken grupp som äger den här mappen. Och det kan vi göra med ett kommando som heter chown, change owner. Där syntaxen är så här, chown, användare, grupp, nu ska det inte vara något streck där. Och sen objekt, alltså vilken användare man vill sätta som ägare, kolon vilken grupp man vill sätta som ägare, mellanslag vilket objekt det gäller.
Nu vill vi ju bara ändra gruppägaren och då kan vi helt enkelt välja att inte skriva någonting i användarfältet. Så vi skriver bara chown mellanslag kolon. Efter kolon skriver vi namnet på våran grupp, vilket i detta demot är testg, mellanslag, vilket objekt det gäller. Och sen om vi kör då ls-la så ser vi att under kolumnerna precis efter tvåan där ungefär i mitten så ägs den här mappen fortfarande av root när det gäller användare. Men där det förut stod root som gruppägare så står det nu testg. Och rättigheterna som vi ser längst till vänster, de är ju fortfarande kvar. Användare, de första tre, där är det read, write, execute. För gruppen är det också read, write, execute. Men nu är ju gruppen testg. Så nu om vi loggar in som en användare, test 1, så borde vi kunna skapa någonting i den mappen. Så vi loggar in su test 1, cd shared, och sen provar vi då med mkdir test och så trycker vi enter. Sen så, och nu ser ni att nu fick vi inget permission denied, så vi kör ls och då ser vi att det funkade. Sen kör vi ls-la också för att se vilka rättigheter det är på denna. Och om vi då tittar på test så ser vi att rättigheterna, de är samma, och det är för att rättigheterna kontrolleras utav någonting som kallas för umask som vi kommer kolla på lite snart. Men det som är lite intressant här nu då, det är ju att vi kan se att gruppen eller ägaren till filen först i användarkolumnen, den första, det är ju test 1. Men gruppen är också test 1, och det var ju som jag sa att den användare som skapar en fil, han blir ägare till den, och den användarens primärgrupp blir användarägare till den. Så det här måste vi ändra på, och det gör vi genom att vi sätter någonting som kallas för setGid, setGroupID-biten på rättigheterna. Och det ska jag visa hur man gör nu. Så om vi trycker exit så att vi blir root igen, och så ska vi se vart vi befinner oss i roten, och det är bra. SetGid eller SetGroupID-biten, det är en specialrättighet kan man säga, som gör att när någonting exekveras så exekveras det i kontexten utav den gruppen som äger det objektet man är på. Det kan låta lite förvirrande. Den effekten det har på en mapp, om du sätter SetGid-biten på en mapp, det är att när det skapas filer och mappar i den mappen så kommer ägargruppen för de nya objekten var samma ägargrupp som äger huvudmappen. Låter det lurigt så är det ingen fara, jag ska visa er nu. Då börjar vi med att vi har ett kommando som heter chmod change mode. Och det är den vi använder för att ändra rättigheter. Och ändra rättigheter, det kan man göra på lite olika sätt. Antingen så kan vi skapar nog ett nytt objekt, mkdir test 2. Och så ska vi se, då tar vi fram vårt fina ls-kommando här då, så vi kan visa rättigheterna på den. Nu ser ni att nu har vi skapat en ny katalog. Och de här rättighetsbitarna då, de kan man se som numeriska. Vi har ju rvx, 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 det är tre rättighetsgrupper. Och man kan säga att man kan se de här rättighetsbitarna, eller varje rättighetsgrupp, som ett numeriskt värde. Där x är värt 1, write är värt 2 och read är värt 4. Och då kan man ställa in dem med chmod. Och om vi då tar 777, då innebär det fullständiga rättigheter. Så jag vill visa det för er. Chmod 777 test 2. Då har vi nu ställt in så att alla har fullständiga rättigheter. Vill vi plocka bort en rättighet, till exempel execute-rättigheten, då kan vi välja att skriva chmod 666 istället. Därför att värdet utav read och write, read var ju värt 4 och write var värt 2. Det blir ju 6 då. Så om vi gör så där och sen så tar vi ls-la igen, så ser ni att nu har vi read, write, read, write, read, write. På samma sätt om vi kanske inte vill ge några rättigheter till other, då skriver vi chmod. Vi kanske vill att ägaren ska ha fullständiga rättigheter, vilket är 7 då. Sen så vill vi att gruppen ska bara kunna läsa. Och läsa, det var ju 1 var ju execute, 2 var write och 4 var read.
Och sen så vill vi inte ge några rättigheter till några andra. Då kör vi noll. Och så enter. Och då får vi rättigheter som ser ut sådär då. Read, write, execute för ägaren. Bara read för gruppägaren och ingenting för någon annan. Så det där med använda CH-mod och sen numeriska värden, det är det ena sättet. Sen kan man även använda att man tilldelar specifikt för en användare, grupp eller andra. Och då använder man, gör man så att man skriver CH-mod, sen så specificerar man objektet, säg till exempel gruppen. Och sen plus eller minus, alltså de rättigheter, antingen vill vi ge rättigheter, då tar vi plus, eller så vill vi ta bort rättigheter, då tar vi minus. Så om vi tar G plus och så X till exempel för att ge execute-rättigheter, så har vi gjort det. Och nu ska vi se CH-mod G plus X. Och då kan vi se att nu har det blivit execute-rättigheter för den här gruppen test 2 då. Den här specialrättigheten setGid, då måste man använda det här G plus. Vill man för övrigt sätta för användare så är det U plus eller minus för att ta bort, och other så är det O plus eller minus. Och då setGid-biten måste man sätta med det här G plus-sättet, och då är det S man ska välja. Så om man tar CH-mod G plus S test 2, då har man satt setGid-biten för den här katalogen. Så vi gör det, och så vill jag bara visa er hur det ser ut. Då står det S istället för execute under execute. Och det betyder då att setGid-biten är satt, vilket gör att alla som kan skapa filer i den här mappen, när de gör det så kommer filens gruppägare vara samma som mappens gruppägare. Så, vart var vi nu efter den här utläggningen? Vi skulle sätta den här setGid-biten, sa vi, på mappen shared. Så då gör vi CH-mod för att ändra rättigheter, G eftersom att det är grupp vi vill göra det för, S eftersom det är setGid-biten vi vill sätta, och så shared. Och så kör vi ls-la, pipe som var mellan shift och z till vänster på tangentbordet, grep för att söka och shared för att få fram shared. Och nu ser vi att det i rättighetskolumnen för grupp så står det RVS, vilket betyder read, write, execute plus setGid-bit då. Så nu är ju tanken att om vi kör su test 1 för att byta användare till test 1, cd shared för att komma in i den mappen, och så om vi nu skapar en ny katalog, ny test, så ska den fortfarande ägas utav gruppen testG. Och det ser vi ju på ny test att det gör den. Medans test som vi hade förut då, när vi inte hade den här setGid-biten, den ägs fortfarande utav test 1. Vi ser även om vi tittar på rättigheterna för ny test att den här setGid-biten, den följer också med. Vilket innebär att det här gäller ju rekursivt, så att går man in i ny test och skapar någonting där, så kommer den fortfarande ha samma rättigheter, så att gruppägaren liksom följer med hela vägen. Och det är ju det vi vill. Så, då ska vi bara för att verifiera logga in med användaren Joakim och se så att han verkligen kan gå in då i ny test och skriva någonting. Så om vi skriver su Joakim, och nu behöver vi ange lösenord eftersom att vi inte var root när vi körde su-kommandot. Super9393. Och så ser vi med pvd att vi är redan inne i ny test. Och då ska vi prova att skapa någonting här. Hejsan. Och det får vi. Jag kan även visa hur man gör om man vill skapa en textfil eller om man vill göra något skript eller någonting. Då har vi två. Antingen gör vi det med en texteditor, till exempel nano. Nanotext. Och så får vi upp den här enkla texteditor nano där vi kan skriva saker. Och spara med Ctrl X. Så har vi skapat den. Vi kan även om vi bara vill skapa en helt tom fil använda kommandot touch och så filnamnet. Då skapas det en fil som är helt och hållet tom, men där vi kan skriva in saker sen. Så, då är det en sak till som jag vill visa er. Och det, om vi skriver ls-la, och vi kan göra det här där vi står, så ser vi en sak på alla de här filerna, och det är att det gäller läsrättigheter nu för others, alltså för alla andra användare på systemet. Och det kanske vi inte vill, utan vi vill att den här gruppen eller den här mappen bara ska vara tillgänglig för gruppen testg.
Och då kan vi ju naturligtvis använda CH för att hålla på och ändra rättigheter, men det blir inte riktigt hållbart, utan vi vill ju att rättigheterna ska sättas automatiskt när filerna skapas. Och då finns det en grej, kan man väl kalla det, som kallas för umask. Så om man skriver umask, då får man upp standardrättigheterna, eller de negativa standardrättigheterna kan man väl säga, som gäller för nyskapade objekt. Och nu är den satt till, den första nollan kan ni glömma, men sen så är den satt till 002. Och umasken tas bort kan man säga, subtraheras från de fullständiga möjliga rättigheterna. Så om vi tänker CH-mod och så tänker vi numeriskt, då var ju maxrättigheterna man kunde sätta 777. Och sen subtraherar man urmasken, vilket ju är 002, och då får man de rättigheterna som gäller på nyskapade objekt, vilket ju i nuläget då är 775. Och det ser vi ju till exempel på mappen Hejsan, att den har ju fullständiga rättigheter för användarägare och gruppägare, och sen så har den read och execute för alla andra, vilket då blir 775. Några av er kanske märker att filerna inte har execute, och det är helt enkelt för att filer inte har execute-biten, så är det. Men då för att ändra detta så skulle vi behöva ändra umask, och det, om vi då vill uppnå att användarägaren och gruppägaren har fullständiga rättigheter, men att others inte har några rättigheter, då är det ju rättigheter som blir 770 vi vill uppnå. Och om umasken subtraheras från de fullständiga rättigheterna så måste det innebära att den ska bli 007. Så då är frågan, hur sätter man umasken? Jo, då är det två saker vi behöver göra. Man kan sätta den genom att bara skriva umask och den umasken man vill ha. Men då gäller den bara för den nuvarande inloggningen. Och vi vill ju att den ska gälla alltid för alla användare. Och det kan vi uppnå genom att vi går in i en fil som finns under etc /pam.d /commonsession. PAM vill jag tala om innan vi börjar ändra här. Det är ett ramverk som hanterar inloggningar till systemet i Linux. Och gör man någonting fel här, då kan det hända att systemet inte funkar längre. Eller att det inte går att logga in. Så var väldigt noggranna med att ni skriver precis rätt här. Det enda vi ska göra i filen etc/pamd commonsession, det är att vi ska lägga till en rad som jag redan har gjort här längst ner och kommenterat ut. Och det är session, mellanslag optional, mellanslag pam understreck umask.so. Och det här liksom aktiverar att man sätter umasken vid inloggning. Så lägg till det, session, tab eller mellanslag optional, tab eller mellanslag pam understreck umask.so. Jag tror faktiskt det är tab som jag har använt här. Ja, det har jag. Så kör tab ni också. Sen för att spara, Ctrl X, Y, Enter. Nu har jag inga permissions, vilket ju är lite klantigt eftersom jag är inloggad med min egen användare. Så Ctrl X, N. Och sen så får vi göra surot för att bli root. Nano /etc/pam.d. Nu blir det lite repetition, men det är ju alltid bra, säger de. Ner till den raden, session, tab, optional, tab, pam, understreck, umask.so, Ctrl X, Y och Enter för att spara det. Så nu har vi aktiverat så att urmasken kan sättas vid inloggning. Nu måste vi göra så att den sätts till det vi vill ha också. Och det gör vi i en annan fil under /etc/login.devs. Så nano då, /etc/login.devs, Enter. Det här är en väldigt lång fil och det vi letar efter, det är helt enkelt umask. Och i Nano kan vi trycka Ctrl-W för att söka. Så Ctrl-W, umask. Och så står det lite, då kommer vi till första instansen av umask i den här filen. Och om vi går ner lite granna så ser vi här att här står det umask. Och så står umasken här och då är det bara upp till oss att sätta det värdet vi vill ha, vilket ju var 007. Ctrl X, Y, Enter för att spara, och sen för att det här ska gälla då så behöver vi starta om systemet. Så vi kör en reboot, och i och med att det här är ett operativsystem utan grafiskt gränssnitt så går det ganska fort.
tror jag i alla fall. Det brukar kunna göra det. Så, där var vi inne igen. Root. Och så kör vi umask bara för att verifiera att det har blivit som vi vill. Och sen så kan vi ju då logga in med Jocke, eller Joakim heter han. Och så tar vi oss till roten. Och sen tar vi oss till shared. Och sen så skapar vi något nytt här. Då kan vi göra det med touch bara på skoj. Touch testis. LS-LA. Och då ser ni att på testis nu så finns inga rättigheter för others. Så. Då har vi med kommandona mkdir och touch skapat mappar och filer. Sen har vi använt chown för att byta ägare på filerna och mapparna. Vi har gått igenom lite grann hur default-rättigheter funkar i Linux. Och det är ju att om vi tittar på Joakim eller på testis nu så kan vi ju se att först står det ett streck som vi inte behöver bry oss om. Sen så står det rv. Streck, och det är de tre första rättighetsbitarna som gäller för användaren som äger den här filen. Sen så står det rv-streck igen, och det är rättigheterna för gruppen som äger filen. Och sen så står det streck-streck-streck, och det är rättigheterna för others. Sen efter ettan så står det Joakim, och den kolumnen anger vilken användare som är ägare utav filen. Och sen därefter så står det testg, vilket anger vilken grupp som är ägare utav filen. Sen har vi säkerställt att nya filer i en mapp får samma gruppägare som huvudmappen, och det gjorde vi genom att sätta setgid-biten, och då använder vi kommandot chmodg+s och så huvudmappens namn för att göra det. Och sen så har vi till sist då gått in och ändrat umask som styr default-rättigheterna för nyskapade objekt, och det gjorde vi genom att skriva session optional pam-umask.so i pam common session, och sen så ändrade vi vilken umask vi ville ha, det gjorde vi i etc login.f. Det var allt för detta demot. Ha det så gött!